Kvällens första gäst, direktör Begnert, driver den väl ansedda dagstidningen Huvudstadskuriren. Hans blygsamma men drivna kår av journalister har gjort det till tidningens adelsmärke att gå på djupet med de mest avskräckande nyhetsuppslagen. Legio är de korrupta, kommersiella såväl som spirituella, som med pennans makt dragits fram ur mörkret och ut i dagens skamfyllda ljus. Direktörens medlemskap i den royalistiska ryttarföreningen tar form i de raska söndagsritter han företar sig på Djurgården. Fröken Carmon är inte bara föreningens allra nyaste medlem, utan även något av en gåta. Hon har ännu inte setts till i stallet, men det är måhända föga förvånande då hennes medlemskap löstes för blott ett par veckor sedan. Emellertid är det icke frökens ännu ouppvisade ridkunskaper som är mest i ögonfallande, utan de många blickar som somliga av föreningens medlemmar kastar efter henne. Det är nästan som om fler känner henne närmare än vad de önskar ge sken av. Vid första anblick kan det tyckas att fru Johansson lever ett odelat behagligt liv. Och man skulle inte ha fel. Gift med en framgångsrik affärsman, välsignad med tre välskapta barn och förlänad med tillräckligt mycket tjänstefolk för att kunna lägga sin tid på nöjen snarare än hushåll. Fru Johansson missar aldrig ett tillfälle till spänning i vardagen, vare det sig är till häst eller avsuttet. Den långvarigaste medlemmen som gästar kvällen är också en av de yngre. Änkan Larsson fick sitt medlemskap i dopgåva 1895 och tog det i aktivt bruk vid 16 års ålder 1911. Änkeskapet är ett betydligt nyare tillstånd. Den gångna sommaren förolyckades herr Larsson under en av sina sedvanligt tidiga morgonritter. Efter sig lämnade han en 20 år yngre änka, den stora herrgården och ett anseligt arv. Det är lätt för den oinitierade att förmoda att Lindboms körsnäri ägs av byrådirektör P. Lindbom. Men så är icke fallet. Den eleganta päls- och hattbutiken har sedan start drivits av fru Lindbom, och det är snarare så att hennes välutvecklade kontakter inom societeten, tillika en stor del av hennes klientel, gjort att herr Lindbom gjort statlig karriär. Fröken Nygren må vara underställd direktör Begnert i egenskap av att vara en av den senares journalister vid Huvudstadskuriren. Men inom jakt och banhoppning är hon föreningens klarast lysande stjärna. Och givet den intensitet hon tar sig an journalistiken råder det inget tvivel om att hennes stjärna kommer stiga till höga höjder på redaktionen. Något som må hända inte kommer leda till några tidningsrubriker, men allt jämnt är av nyhetsvärde för föreningens medlemmar, är att fröken snart kommer bytas mot fru. Fröken Nygren är nämligen trolovad med en herre inom byggbranschen. Den tid då den här kvällens händelser utspelas saknades en medvetenhet om tobakens menliga inverkan på hälsan. Likväl råder det inget tvivel om att herr Riklunds förtidiga död orsakades av hans förkärlek för cigarrer. Det var nämligen för att röka som han gick ut på paradvåningens balkong när den lossnade och störtade ner på strandvägen. Fru Riklund blev därmed den andra föreningsmedlemmen den gångna sommaren att lägga sig till med titeln änka. Till tröst har hon alltjämt sin bröllopsgåva, sitt fullblod.
och sin brinnande passion för kvinnors lika rätt i samhället. I änkan Riklund har stadens suffragetter länge haft en förmögen allierad. Tvärs över gatan, från stadens mest välbesökta päls- och hattaffär, ligger stadens mest fashionabla möbelaffär. Åtminstone om man frågar de förmögna kunderna som frekventerar bägge butiker. Här, i Mahognins Mecka och Ebenholtzens Eldorado, återfinner vi fru Romans. Tillsammans med fru Johansson och fru Lindbom utgör hon det tveklösa navet i föreningens sociala liv. De tre fruarna kallas till och med för de tre musketriserna. Mestadels kärleksfullt menat. Om Madame Schönmeier vet det stora flertalet inom föreningen ringa. Det sägs att svenskan bott i Berlin innan och under det stora kriget, men nu vänt åter till sitt fädernesland. Skeppet hon färdades på fick ett storstilat välkomnande när det, i egenskap av det första luftskeppet någonsin, landade på svensk mark, på Gärdet, inför ett tiotusental åskådare och dignitärer. Visserligen var de inte där just för Ingeborg Schönmeiers skull, men denna kväll är hon och hennes teosofiska kunskaper onekligen festens tilltänkta höjdpunkt. Så till slut, vem är då jag? Låt oss kalla mig för en berättare och en betraktare. För jag var där. Jag såg allt.